Välkommen till dagens lucka i syntkalendern som idag kommer bli lite fokus kring Depeche Mode. Vi har flera luckor med lite fokus på DM. Jag sitter här med Martin Sernestrand, en god vän som har skrivit en grym bok, Depeche Mode i Sverige. Och det här är andra upplagan. Ja, precis. Är det något som framkommer här i andra upplagan som inte var med i första? Ja, det är ungefär 100 nya sidor. Dels ett nytt kapitel, men också mycket gammalt nytt liksom. Jag har ju faktiskt läst den här nästan i alla fall hela. Och en grej som jag tycker är väldigt rolig är att det framkommer på vilken restaurang Depeche Mode var när de var i Göteborg första gången. Och då var de på New Delhi. Den precis, stämmer bra. Indiska restaurangen på Vasagatan. Och jag tycker det här är rolig information på det sättet. Jag har ju varit på New Delhi både innan och efter. Och nu efter då, när man går dit så blir det en helt annan grej. Mm. Man sitter där och funderar på vad åt de? Vart satt de? Vad tyckte de? Så jättekul info. Mm. Och man kan ju vinna Martins bok. För jag har ett specialpris i dagens lucka. Så läs instruktionerna där så får ni reda på hur man gör för att vinna boken. Men man behöver svara på frågan här. Vilket år var det som de var käka på New Delhi? Och det var alltså första gången när bandet var i Göteborg. Det vill du veta. Ses imorgon.